Blåsa. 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 Pool. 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 Bibliotek. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Kosta. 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 Badrum. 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 Ankunge. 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 Domstol. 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 Tävling. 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 Kryddad. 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 Blåsa. Blåsa. Pool. Pool. Bibliotek. Bibliotek. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Kosta. Kosta. Badrum. Badrum. Ankunge. Ankunge. Domstol. Domstol. Tävling. Tävling. Kryddad. Kryddad. Få ett utbrott. Få ett utbrott. Få ett utbrott. Få ett utbrott. Hälsa. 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 Mot. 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 Dyr. Dyr. Dyr.
dyr rosa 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 folkmassan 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 Gud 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 katastrof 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 skörda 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 komplett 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 få ett utbrott få ett utbrott hälsa hälsa mot mot dyr dyr rosa rosa folkmassan folkmassan gud gud katastrof katastrof skörda skörda komplett komplett hjärna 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 snabbt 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 baka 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 riktning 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 kommunikation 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 problem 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 utlänning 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 borgmästare borgmästare
Borgmästare. Borgmästare. Fart. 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 Faktum. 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 Hjärna. Hjärna. Snabbt. Snabbt. Baka. Baka. Riktning. Riktning. Kommunikation. Kommunikation. Problem. Problem. Utlänning. Utlänning. Borgmästare. Borgmästare. Fart. Fart. Faktum. Faktum. Lura. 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 Nervös. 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 Synd. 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 Varken. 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 Ton. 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 Duktig. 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 Inbjudan. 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 Jordbävning. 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 Betala. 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 Gräs. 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 Lura. Lura. Nervös. Nervös. Synd.
synd. Varken. Varken. Ton. Ton. Duktig. Duktig. Inbjudan. Inbjudan. Jordbävning. Jordbävning. Betala. Betala. Gräs. Gräs. Dal. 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 Breven. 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 Börja. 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 Utnämning. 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 Vård. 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 Fästa. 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 Här. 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 Allmän. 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 Östra. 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 Färsk. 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 Dal. Dal. Breven. Breven. Börja. Börja. Utnämning. Utnämning. Vård. Vård. Fästa. Fästa. Här. Här. Allmän. Allmän. Östra. Östra. Färsk. Färsk.
glas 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 snabb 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 mysterium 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 burk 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 huvudstaden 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 eftersläpning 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 maskin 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 häst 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 långt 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 advokat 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 glas glas snabb snabb mysterium mysterium burk burk huvudstaden huvudstaden eftersläpning eftersläpning maskin maskin häst häst långt långt advokat advokat måla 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 medlem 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 systemet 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 allvarlig allvarlig allvarlig
Allvarlig. Tillåta. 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 Diamant. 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 Titel. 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 Misslyckas. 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 Se. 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 Tegel. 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 Måla. Måla. Medlem. Medlem. Systemet. Systemet. Allvarlig. Allvarlig. Tillåta. Tillåta. Diamant. Diamant. Titel. Titel. Misslyckas. Misslyckas. Se. Se. Tegel. Tegel. Tåg. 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 Kultur. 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 Arm. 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 Pistol. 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 B. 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 Vetenskaplig. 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 Tillföljd av. Tillföljd av. Tillföljd av. Tillföljd av. Uppskatta. Uppskatta.
Uppskatta. Uppskatta. Röst. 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 Låna. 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 Tåg. Tåg. Kultur. Kultur. Arm. Arm. Pistol. Pistol. B. B. Vetenskaplig. Vetenskaplig. Tillföljd av. Tillföljd av. Uppskatta. Uppskatta. Röst. Röst. Låna. Låna. Batteri. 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 Staty. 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 Krig. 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 Borsta. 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 Erfarenhet. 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 Gräv. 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 Styrelse. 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 Traditionell. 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 Svan. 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 Antingen. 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 Batteri. Batteri. Staty. Staty. Krig.
krig borsta borsta erfarenhet erfarenhet gräv gräv styrelse styrelse traditionell traditionell svan svan antingen antingen värdefulla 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 fyra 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 instruktör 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 klok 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 klasskompis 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 område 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 betygsätta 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 nedan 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 ljus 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 liknande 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 värdefulla värdefulla fyra fyra instruktör instruktör klok klok klasskompis klasskompis område område betygsätta betygsätta nedan nedan ljus ljus liknande liknande
Trä. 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 Lugna. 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 Vinge. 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 Café. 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 Gammal. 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 Sjunka. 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 Regelbunden. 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 Verklig. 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 Dyka. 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 Hotell. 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 Trä. Trä. Lugna. Lugna. Vinge. Vinge. Café. Café. Gammal. Gammal. Sjunka. Sjunka. Regelbunden. Regelbunden. Verklig. Verklig. Dyka. Dyka. Hotell. Hotell. Kyckling. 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 Fasten. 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 Ändamål. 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 Ära. Ära. Ära.
Ära. Verkligt. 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 Skydda. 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 Välgörenhet. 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 Perfekt. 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 Bland. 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 Spela teater. Spela teater. Spela teater. Spela teater. Kyckling. Kyckling. Fasten. Fasten. Ändamål. Ändamål. Ära. Ära. Verkligt. Verkligt. Skydda. Skydda. Välgörenhet. Välgörenhet. Perfekt. Perfekt. Bland. Bland. Spela teater. Spela teater. Åsikt. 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 Kontor. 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 Tak. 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 Rapportera. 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 Kläcka. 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 Vägg. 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 Flyg. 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 Spegel. Spegel.
Spegel. Spegel. Tung. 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 Tystnad. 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 Åsikt. Åsikt. Kontor. Kontor. Tak. Tak. Rapportera. Rapportera. Kläcka. Kläcka. Vägg. Vägg. Flyg. Flyg. Spegel. Spegel. Tung. Tung. Tystnad. Tystnad. Materia. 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 Öka. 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 Organisation. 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 Is. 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 Skillnad. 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 Fuska. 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 Förklara. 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 Skamsen. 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 Skäl. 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 Ansträngning. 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 Materia. Materia. Öka. Öka. Organisation.
organisation. Is. Is. Skillnad. Skillnad. Fuska. Fuska. Förklara. Förklara. Skamsen. Skamsen. Skäl. Skäl. Ansträngning. Ansträngning. Penna. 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 Aveny. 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 Kuvert. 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 Känsla. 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 Stilig. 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 Begrava. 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 Hemsida. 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 Nivå. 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 Effekt. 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 Producera. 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 Penna. Penna. Aveny. Aveny. Kuvert. Kuvert. Känsla. Känsla. Stilig. Stilig. Begrava. Begrava. Hemsida. Hemsida. Nivå. Nivå. Effekt. Effekt. Producera. Producera.
Anta. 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 Fläkt. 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 Räkna. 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 Kaka. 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 Skatt. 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 Nationell. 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 Avvika. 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 Musiker. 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 Hav. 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 Landa. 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 Anta. Anta. Fläkt. Fläkt. Räkna. Räkna. Kaka. Kaka. Skatt. Skatt. Nationell. Nationell. Avvika. Avvika. Musiker. Musiker. Hav. Hav. Landa. Landa. Klocka. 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 Sten. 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 Strejk. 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 Slutet. Slutet. Slutet.
Slutet. Kraft. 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 Lögn. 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 Port. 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 Håll. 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 Vikort. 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 Kurs. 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 Klocka. Klocka. Sten. Sten. Strejk. Strejk. Slutet. Slutet. Kraft. Kraft. Lögn. Lögn. Port. Port. Håll. Håll. Vikort. Vikort. Kurs. Kurs. Skjut. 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 Någonstans. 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 Visdom. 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 Procent. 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 Tidskrift. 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 Gåva. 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 Återvinna. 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 Därför. Därför.
Därför. Därför. Olycka. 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 Fortsätta. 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 Tjut. Tjut. Någonstans. Någonstans. Visdom. Visdom. Procent. Procent. Tidskrift. Tidskrift. Gåva. Gåva. Återvinna. Återvinna. Därför. Därför. Olycka. Olycka. Fortsätta. Fortsätta. Värd. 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 Moln. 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 Rött. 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 Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Vänskap. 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 Rad. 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 Känguru. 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 Middag. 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 Upprörd. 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 Föreslå. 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 Värd. Värd. Moln. Moln. Rött.
Rutt. Tappar bort. Tappar bort. Vänskap. Vänskap. Rad. Rad. Känguru. Känguru. Middag. Middag. Upprörd. Upprörd. Föreslå. Föreslå. Förlåta. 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 Fotboll. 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 Leda. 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 Bedöma. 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 Upptäck. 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 Kedja. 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 Klassisk. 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 Fjärdedel. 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 Komisk. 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 Förlåta. Förlåta. Fotboll. Fotboll. Leda. Leda. Bedöma. Bedöma. Upptäck. Upptäck. Kedja. Kedja. Klassisk. Klassisk. Fjärdedel. Fjärdedel. Komisk. Komisk.
århundrade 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 båt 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 våt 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 enkel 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 ägare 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 översvämning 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 skäla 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 källa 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 välja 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 resultat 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 århundrade århundrade båt båt våt våt enkel enkel ägare ägare översvämning översvämning skäla skäla källa källa välja välja resultat resultat drift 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 förhindra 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 gardin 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 utomlands utomlands utomlands
Utomlands. Stiga. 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 Medan. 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 Sänka. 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 Flygbolag. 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 Beta. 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 Längs. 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 Drift. Drift. Förhindra. Förhindra. Gardin. Gardin. Utomlands. Utomlands. Stiga. Stiga. Medan. Medan. Sänka. Sänka. Flygbolag. Flygbolag. Beta. Beta. Längs. Längs. Typ. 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 Mäta. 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 Eftersom. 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 Handikappade. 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 Hjärta. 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 Tro. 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 Tillväxt. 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 Förorena. Förorena.
Förorena. Förorena. Bränna. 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 Grå. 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 Typ. Typ. Mäta. Mäta. Eftersom. Eftersom. Handikappade. Handikappade. Hjärta. Hjärta. Tro. Tro. Tillväxt. Tillväxt. Förorena. Förorena. Bränna. Bränna. Grå. Grå. Halv. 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 Bana. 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 Rörelse. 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 Otrolig. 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 Kontrollera. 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 Trött. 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 Kapten. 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 Sydlig. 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 Ont. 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 Experimentera. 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 Halv. Halv. Bana. Bana. Rörelse.
Rörelse. Otrolig. Otrolig. Kontrollera. Kontrollera. Trött. Trött. Kapten. Kapten. Sydlig. Sydlig. Ont. Ont. Experimentera. Experimentera. En. Spara. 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 Fiktion. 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 Orsak. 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 Fett. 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 Undra. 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 Ingenstans. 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 Återförening. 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 Hoppa. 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 Flygplats. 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 En. Spara. Spara. Fiktion. Fiktion. Orsak. Orsak. Fett. Fett. Undra. Undra. Ingenstans. Ingenstans. Återförening. Återförening. Hoppa. Hoppa. Flygplats. Flygplats.
Mänsklig. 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 Utföra. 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 Flygplan. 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 Smälta. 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 Besluta. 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 Minus. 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 Trumma. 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 Stilla. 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 Förvänta. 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 Kran. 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 Mänsklig. Mänsklig. Utföra. Utföra. Flygplan. Flygplan. Smälta. Smälta. Besluta. Besluta. Minus. Minus. Trumma. Trumma. Stilla. Stilla. Förvänta. Förvänta. Kran. Kran. Framtida. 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 Skräp. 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 Enorm. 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 Sovande. Sovande. Sovande.
Sovande. Imponerande. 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 Återanvändning. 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 Norr. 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 Få. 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 Bli. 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 Oberoende. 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 Framtida. Framtida. Skräp. Skräp. Enorm. Enorm. Sovande. Sovande. Imponerande. Imponerande. Återanvändning. Återanvändning. Norr. Norr. Få. Få. Bli. Bli. Oberoende. Oberoende. Låg. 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 Vind. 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 Fylla. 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 Energi. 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 Mening. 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 Kontanter. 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 Sinne. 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 Cykel. Cykel.
cykel, cykel, kust, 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 kust. Behandla. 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 Låg. Låg. Vind. Vind. Fylla. Fylla. Energi. Energi. Mening. Mening. Kontanter. Kontanter. Sinne. Sinne. Cykel. Cykel. Kust. Kust. Behandla. Behandla. Knappast. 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 Hjälm. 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 Ärliga. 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 Anka. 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 Tränare. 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 Stil. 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 Korsa. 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 Kvaksalvare. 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 Girig. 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 Beställnings. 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 Knappast. Knappast. Hjälm. Hjälm. Ärliga.
Ärliga. Anka. Anka. Tränare. Tränare. Stil. Stil. Korsa. Korsa. Kvaksalvare. Kvaksalvare. Girig. Girig. Beställnings. Beställnings. Frihet. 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 Glad. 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 Ensam. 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 Behaglig. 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 Västra. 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 Ge råd. Ge råd. Ge råd. Ge råd. Regn. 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 Ledare. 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 Tal. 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 Önskar. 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 Frihet. Frihet. Glad. Glad. Ensam. Ensam. Behaglig. Behaglig. Västra. Västra. Ge råd. Ge råd. Regn. Regn. Ledare. Ledare. Tal. Tal. Önskar. Önskar.
Trafik. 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 Dopp. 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 Serier. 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 Flagga. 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 Verka. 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 Miljon. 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 Vägra. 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 Teknologi. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Tjuv. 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 Trafik. Trafik. Dopp. Dopp. Serier. Serier. Flagga. Flagga. Verka. Verka. Miljon. Miljon. Vägra. Vägra. Teknologi. Teknologi. Bortsett från. Bortsett från. Tjuv. Tjuv. Spöke. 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 Bita. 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 Gång. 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 Yttre. Yttre. Yttre.
Yttre. Fras. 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 Objekt. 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 Istället. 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 Klimat. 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 Telefon. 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 Göra. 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 Spöke. Spöke. Bita. Bita. Gång. Gång. Yttre. Yttre. Fras. Fras. Objekt. Objekt. Istället. Istället. Klimat. Klimat. Telefon. Telefon. Göra. Göra. Bärbar. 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 Inse. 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 Vinna. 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 Bred. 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 Snarare. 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 Tur. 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 Mynt. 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 Kejsare. Kejsare.
Kejsare. Kejsare. Älskad. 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 Kalender. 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 Bärbar. Bärbar. Inse. Inse. Vinna. Vinna. Bred. Bred. Snarare. Snarare. Tur. Tur. Mynt. Mynt. Kejsare. Kejsare. Älskad. Älskad. Kalender. Kalender. Hela. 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 Medel. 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 Svartsjuka. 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 Smutsig. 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 Silver. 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 Svår. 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 Tryck. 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 Sittplats. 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 Kort. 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 Brun. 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 Hela. Hela. Medel. Medel. Svartsjuka.
Svartsjuka. Smutsig. Smutsig. Silver. Silver. Svår. Svår. Tryck. Tryck. Sittplats. Sittplats. Kort. Kort. Brun. Brun. På. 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 Andas. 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 Tryck. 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 Förstöra. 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 Verktyg. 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 Dirigent. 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 Teater. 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 Enkel. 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 Ärlighet. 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 Bageri. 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 På. På. Andas. Andas. Tryck. Tryck. Förstöra. Förstöra. Verktyg. Verktyg. Dirigent. Dirigent. Teater. Teater. Enkel. Enkel. Ärlighet. Ärlighet. Bageri. Bageri.
Berättelse. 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 Distans. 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 Bunden. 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 Redan. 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 Bördig. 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 Utbyta. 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 Plötslig. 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 Bälte. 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 Jord. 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 Öslig. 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 Berättelse. Berättelse. Distans. Distans. Bunden. Bunden. Redan. Redan. Bördig. Bördig. Utbyta. Utbyta. Plötslig. Plötslig. Bälte. Bälte. Jord. Jord. Öslig. Öslig. Förutom. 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 Någonsin. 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 Semester. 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 Slå. Slå. Slå.
Slå. Ful. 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 Herre. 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 Skog. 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 Fel. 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 Försvinna. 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 Byggare. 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 Förutom. Förutom. Någonsin. Någonsin. Semester. Semester. Slå. Slå. Ful. Ful. Herre. Herre. Skog. Skog. Fel. Fel. Försvinna. Försvinna. Byggare. Byggare. Fördröjning. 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 Gemenskap. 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 Plånbok. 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 Särskild. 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 Kör. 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 Artikel. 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 Inuti. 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 Nuvarande. Nuvarande.
Nuvarande. Nuvarande. Säkert. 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 Erövra. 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 Fördröjning. Fördröjning. Gemenskap. Gemenskap. Plånbok. Plånbok. Särskild. Särskild. Kör. Kör. Artikel. Artikel. Inuti. Inuti. Nuvarande. Nuvarande. Säkert. Säkert. Erövra. Erövra. Får. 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 Långsam. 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 Skämma bort. Skämma bort. Skämma bort. Skämma bort. Temperatur. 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 Språk. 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 Fängelse. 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 Fortfarande. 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 Oskar. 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 Separat. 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 Tapet. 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 Får. Får. Långsam. Långsam. Skämma bort.
Skämma bort. Temperatur. Temperatur. Språk. Språk. Fängelse. Fängelse. Fortfarande. Fortfarande. Oskar. Oskar. Separat. Separat. Tapet. Tapet.